Ja, ärade stämmodeltagare och ärade aktieägare, då vill jag på mitt och ledningens be om och tacka för ert förtroende för det året som ligger bakom. Att få jobba med Academedia, det är helt fantastiskt, och vi älskar examen i skolans värld. Och vi betraktar lite grann detta som en examen, och vi vill ta tillfället i akt och berätta en del om vad vi har jobbat med under året och vad vi siktar på framåt, och gå igenom en del av ekonomiska resultaten för det här året. Och jag hoppas att ni var lika glada som jag när jag kom in genom korridoren här. För att det var en del av Academedias framtid. Och jag vill bara säga tack till alla er som var med och gjorde den här fina utställningen. Men ni vet att Academedia, vi har ju också en gedigen historia. Vi började med distansutbildning för mer än 100 år sedan. Sen har det varit en resa där Academedia har varit med och förändrat utbildningssystemet i Sverige till att idag vara Europas ledande utbildningsföretag. Och det är klart att det är väldigt bra att ha en historia. Det är väldigt bra att ha gjort många saker, men det är också väldigt viktigt att ha en god framtid. Och därför så vill jag bara ta tillfället i akt och beröra våran färdplan. Det vill säga, hur ser vi att vi ska ta också Academedia in i framtiden och samtidigt berätta om några utav de initiativ som vi har drivit under det här året. Och i Academedia så tycker vi om ordet förändring. Den mätta dagen är inte störst. Störst är dagen som är av törst. Ni känner ju till att det är Karin Boye. Jag såg att Håkan, du log här när du hörde detta. Att få vilja framåt, att få vilja utvecklas, att skapa förändring, det är någonting som är viktigt. Vi förändrar väldigt många människors och elevers och deltagares liv. Och en av de viktigaste strategiska ansatserna som styrelsen har satt fokus på, som vi har jobbat med, är att också tydliggöra våra pedagogiska erbjudanden. Och på det sättet så vill vi hjälpa till att få bättre utbildningsresultat, att skapa en attraktivitet bland våra medarbetare, men också få elever som gör medvetna val. Och jag har bara tagit ett exempel här som jag tycker väldigt mycket om, och det är våra Schelinsskolor som jobbar med case-metodik inspirerat ifrån Harvard. Och det är klart att när man ser att våra öppna hus är fulla, när man ser att skolorna är fulla, när man ser att studieresultaten är goda, då tänker man att de har hittat sin själ och sin profil. Sen har vi jobbat mycket med våra grundskolor i Academedia, och då är det väldigt roligt att faktiskt idag kunna berätta att vi har gjort ett litet förvärv utav någonting som heter Pops Academy, som är en del i att tydliggöra vårt erbjudande på grundskola. Och på gymnasiet vet ni som har jobbat genom Academedia att vi har Rytmus, som är ju Sveriges bästa gymnasieskola när det gäller musik. Vi är övertygade om att vi kommer göra samma sak på grundskola. Och det är bara ett steg i den resan som vi jobbar med när det gäller vår utveckling av våra grundskolor. Nästa strategi handlar om det som är det viktigaste av allt när man jobbar med människor, våra medarbetare. Och härom veckan så fick jag vara på Lärargalan. Det är elever som röstar fram Sveriges bästa lärare. Och du vet, det var så många Academedia-lärare där så jag kunde knappt räkna dem. Och dessutom så ska ni titta på Sveriges Television på söndag. För då kommer vinnarna att utdelas och man kommer kunna se hela den här galan. Och jag kan säga, jag får inte avslöja vinnarna, men vi var inte lottlösa. Så jag har inte avslöjat för mycket. Så att Lärargalan, en väldigt bra sak. Och Academedia har enormt många duktiga och skickliga lärare. Men det är också viktigt att ha duktiga rektorer. Och alldeles nyligen så presenterade vi våran kvalitetsredovisning som vi gör årligen. Och då var några av våra skickliga rektorer på plats. Och Anders som är på den här bilden har år ut och år in nästan lyckats med alla elever.
Han var med på plats. Cirka, som driver en grundskola i Södertälje, ett av de absolut tuffaste områdena, som lyckas med det väldigt få ledare lyckas med, nämligen att få eleverna att få godkända resultat i tuffa områden. Engagerade medarbetare och duktiga ledare. Sen en fråga som styrelsen och kvalitetsutskottet och vi i ledningen har jobbat väldigt med, det är att utveckla Academedias kvalitetsarbete. Vad är en bra skola? Hur fungerar egentligen det svenska utbildningssystemet? Är vi bra jämfört med andra internationella system? Och det är det så att i Academedia har vi under lång tid redovisat våra resultat. Output, vad leder det till? Och jag kan säga utan att blinka en sekund att vi har Sveriges bästa modell för att redovisa och följa upp kvalitetsresultat. Men det räcker inte. Man måste också veta hur man driver och skapar förbättring. Och då har vi tillsammans nu tagit fram en modell där vi fokuserar på i hela gruppen på det som faktiskt driver en förbättring utav våra kvalitetsresultat. Och någonstans så tänker jag att detta är någonting utav en game changer för utbildningssystemet i Sverige. Sedan måste jag säga nu, alla ni som stod på den här utställningen, och en av våra viktiga strategier är ju att vara med och förändra utbildningssystemet. Och om styrelsen och vi har jobbat mycket med att tydliggöra våra erbjudanden, så är det första. Kvalitetsarbetet är det andra. Så är också den digitala resan för Academedia väldigt, väldigt viktigt. Och det är klart att jag tänkte ändå bara ta några ord och säga någonting om vad vi har gjort. Därför att den digitala världen kommer att förändra utbildningssystemet. Vi är 17 000 anställda nästan. Och det är klart att vi är ett människoföretag. Men här i den här gruppen finns det enormt många bra idéer och tankar som kan vara med och förbättra både kvalitet och resultat. Och då fokuserar vi på administrativa processer, skoladministrativa processer. Vi fokuserar på undervisningen, vi fokuserar på kommunikationen. Och vi har en hel radda utav initiativ som vi jobbar med. Och ni som var på stämman förra året, ni minns att jag lovade, vilket mina medarbetare har påtalat väldigt många gånger, att vi skulle sätta en plattform för våra gymnasieskolor på plats. Och därför är jag väldigt stolt över att säga att det har vi gjort. Vi har lanserat Campus Online, en digital plattform för våra gymnasieskolor där man kan få hjälp med undervisningen, där man kan få se sitt resultat, man kan få jobba med hur man ska jobba med tester och hur man ska boka tider med läraren. En väldigt spännande tjänst som vi kör live på våra gymnasieskolor nu. Dessutom, på gymnasiemässan i Stockholm så lanserade vi Snacka med SYV. Det har ju inte undgått någon att doktor.se, Kry, alla de här tjänsterna finns. Nu kan du jobba med din framtid. Visst är doktorn bra, men syokonsulenten är bättre. Det handlar om din framtid. Det kan du nu jobba på nätet. Och jag tror att vet att här är det någonting som är väldigt spännande. Och jag är vän med nästan alla våra rektorer på Facebook. Och när jag ser att våra rektorer lägger ut den här tjänsten och säger att det här är bra på riktigt, då har vi gjort någonting som verkligen kan åstadkomma någonting framöver. Dessutom ett stort problem i Sverige som politiken bara kör ner huvudet, det är alla byten utav skola som pågår. Vi har lanserat en hjälp att byta skola på bästa sätt. Det första de säger när du ringer och vill byta skola, och ser att det var Anneli, då säger hon nej. Stanna kvar. Ge den chans. Ha inte så bråttom vidare. Men det kan vara så att man faktiskt har kommit fel. Och då vill vi hjälpa till att man kommer rätt. Byta gymnasie.se. Läromedel är jättekul. Jag är teknisk fysiker och har läst så mycket böcker så att det liksom ibland står i ögonen i kors. Va? Men nu har vi också utvecklat en tjänst där man AI-baserat kan anpassa läromedlet och på det sättet få läsa just det som man behöver i den här kursen. Och det som då har varit mycket av motorn i den här förändringen är NTI-skolan som är Sveriges outstanding ledande distansutbildare
Och motorn i NTI är Omnius. Alltså våran lärplattform. Och jag menar, om man tänker så här, det finns många som snackar om lärplattformar. Det finns inte så många som har 100 000 elever som har gått igenom det. Sen är det så att flera av er som sitter här har också jobbat med det som vi kallar för Lingvista, våran modersmålstjänst. Och det är så att det är också ett väldigt stort samhällsproblem. Hur ordnar vi att alla nyanlända ska få hjälp med sin språkundervisning? Vi gör det på distans, vi gör det flexibelt. Ofta sitter ni på huvudkontoret. Man ser det engagemanget som finns hos alla våra medarbetare som jobbar med detta. Dessutom så sa vi att vi hade världens bästa spelutvecklingsutbildning i Malmö. Nu har vi den även i Stockholm det här året. Det var också ett löfte på förra stämman att vi skulle ta våra spelutbildningar vidare. Och sedan är det så att ni som följer med och vet att både Google och Microsoft och Apple, de investerar väldigt mycket i utbildningsplattformar. Olika typer av delningstjänster. Det är en sak att ha de här tjänsterna. Det är en helt annan sak att använda sig av dem. Vi är bäst på att använda Google Education Suite för våra elever. Det här var den korta versionen av Academedias digitala resa. Vi är väldigt stolta över det. Det är en del in i våran framtid. Jag är också otroligt stolt över att vi är ett av Sveriges mest jämställda bolag. Vi har enormt stor mångfald i våran grupp. Sen så sa Anders här lite snällt till dig, Christer, att ni har ju kämpat lite med vuxenutbildningen. Och man kan säga att det har varit enormt tufft. Vi har 1,5-2 år på oss där vi har kämpat väldigt mycket att forma framtidens vuxenutbildning. Och jag vill bara kommentera det väldigt kort. Ni kommer ha sett många andra branscher. Ni vet att efterfrågan kan förändras. Och det är så här att inom Academedia så är det så att vi har sett en stor förändring av flyktingströmmarna, vilket är den bilden som är längst där uppe. Arbetsförmedlingen har stängt butiken. Jag är ledsen att uttrycka det så direkt, men de har väldigt mycket förändrat sin verksamhet. Men det har också funnits sektorer som har vuxit. Och jag skulle vilja lyfta fram den här bilden. Det är inte alltid så där som man tänker att diagram får en att gå igång så där på riktigt. Men det här diagrammet visar att vi har ställt om vuxenutbildningen. Där arbetsmarknaden var nästan hälften av vår verksamhet för ett antal år sedan. Och idag är det bara 10%. Och vi har rört oss in i nya sektorer. Och vi är den absolut ledande aktören när det gäller yrkeshögskola i Sverige med 6700 deltagare. Vi har vuxit med 15%, vi har 15% av marknaden. Marknaden växer och vi har ökat våra marknadsandelar. Och jag sa det förra året, att om det inte är så att vi lyckas med att förändra vuxenutbildningen så kommer ingen att lyckas. Vi har faktiskt gjort det. Det är inte så att det bara kommer vara en seglats framöver, men vi har gjort ett faktiskt ett bra arbete att vända den här verksamheten. Sen är ju då att man är ju segmentschef för förskolorna, så här har man ju liksom ett extra hjärta. Och förra året så la vi samman våra förskolor i en grupp. Och har man tråkigt på Academedia, då ska man åka till en förskola. Du vet, där är det, köttbullarna är dåliga. Och det kan vara att här ska vi jobba med lärmiljö. Det finns så många grejer som händer ute på våra förskolor. Och det som vi har märkt nu när vi har börjat samla det här som en grupp, det är att den nordiska förskolemodellen funkar i Europa. Och det är klart att det är man som nordbor väldigt stolt över. Och vi har kollat hela den europeiska marknaden. Hur ser den ut? Hur funkar den? Vi har väldigt god förståelse för förskolemarknaden i Europa. Jag skulle faktiskt vilja säga att det finns ingen som har så god insikt i den här sektorn som vi har. Och då har vi tagit våra nordiska idéer och börjat ta ut dem i Tyskland. Och det känns som att den här kombinationen av omsorg och lärande, den är fantastisk. Inom Sverige så har Pysslingen utvecklat tanken om lärmiljö som man kan säga egentligen hela Europa behöver. Men det vi har haft väldigt mycket fokus på, det är Tyskland. En sak är att veta hur det ser ut.
En annan sak är vad man gör. Så vi har haft fokus på Tyskland. I juni så hade vi 3000 platser i våra tyska förskolor. Nu har vi en kapacitet, eller vi har kontrakterat på över 6000 platser i Tyskland. Det är en sektor under väldigt kraftig tillväxt. Det är 350 000 förskoleplatser som saknas i Tyskland. Academedia har skapat en idé och människor som kan ta tillvara på de möjligheterna. Sedan har vi vår skolverksamhet i Sverige, och det är en väldigt spännande tid för oss nu. Vi är mitt i gymnasievalet. Vi har väldigt många elever som besöker våra skolor, både på grund- och gymnasiesidan. Jag nämnde om det arbetet vi har med våra musikskolor. Men det är ju så här att Sverige står under en kraftig omvandling när det gäller demografin. Trycket på våra kommuner kommer att vara väldigt stort, och vi har en ambition om att vara med och ta vara på de möjligheterna som finns inom svensk skola. Med den här inflygningen så tänkte jag närma mig resultatet och siffror. För bakom varje siffra så finns det ett engagemang. Finns det människor som har jobbat? Finns det människor som har velat åstadkomma någonting för en bättre framtid för våra deltagare? Och när vi summerar det här året som vi nu lägger bakom oss, så är det väldigt mycket som har varit positivt. Vi har förbättrat vår totala EBIT, även om marginalen totalt sett har påverkat utav vuxenutbildningen, som jag ska komma till alldeles strax. Och vi har också haft en god elevtillväxt. Sen om man ska förstå Academedia, då behöver man titta på våra olika delsegment. Och då vill jag börja med våran för- och grundskola. Och det är så att det här är en verksamhet som vi har jobbat mycket med. Vi har fokuserat på att jobba med kapacitetsutnyttjande, fylla på befintliga enheter, utveckla och förtydliga våra koncept. Och som ni ser så har det lett både till en organisk tillväxt och också till både en marginalförstärkning och en resultatförstärkning. Sedan har vi våran gymnasieverksamhet, och där har vi haft en väldigt kraftig tillväxt. Men det är inte det viktigaste att växa, utan att ha fokus på är man riktigt, riktigt bra. Och här har vi gett oss in i ett nytt område, praktisk utbildning. Vi tror mycket på det. Vi kommer behöva investera en del, men det är ett viktigt område. Men ser man på det året vi lägger bakom oss, så har vi haft en god volymutveckling. Vi har haft en resultatförbättring, och vi har haft också en marginalförbättring under det året som ligger bakom. Tittar vi sedan på våran vuxenutbildning, så är det ju det som vi har kämpat väldigt mycket med. Och då ska man påminna sig om att 2010 så var marginalen 16-17% i den här verksamheten. Vi har haft ett par tre år där vi har haft en marginal runt 12-13%. Sen började hacka med Arbetsförmedlingen, vilket har utmanat oss enormt. Och det är därför som också resultaten har påverkats. Men underliggande så har vi jobbat med en stor transformation utav våran vuxenutbildning. Sedan har vi den internationella förskolan. Och där ska man inte titta så mycket på den verkliga EBIT-jämförelsen. För i Norge hade vi en stor engångspost om man backar ett år tillbaka i tiden. Men underliggande där så har vi i alla fall i våra geografier i Norge haft en förbättring. I Tyskland så har tillväxten påverkat marginalen något nedåt. Tittar man sen på hur det här året har börjat, för historien, det är en sak, framtiden, det är viktigt att ha fokus på det. Så tycker vi att nu när vi har presenterat vårt första kvartalsrapport för det här året, att året har börjat ganska gott. Det är en liten del av vårt resultat som genereras det första delen av året. Men totalt sett så har vi förbättrat både våran marginal och vårat resultat. Och nu är det en ren organisk elevtillväxt på något över 3%. Och då ska man komma ihåg att trots att vi då har stängt och förbättrat våran portfölj, för vi har jobbat väldigt mycket med våran portföljanalys.
När det gäller vår finansiella ställning i Academedia så är det så att vi har en skuldsättning som är genererad både av tidigare ägarstrukturer från riskkapitalbolag, men vi har också en egen skuldsättning som är relaterad till förvärv. Vi har också en skuldsättning som är relaterad till att vi äger ett antal fastigheter i Norge. Och det är det som är skillnaden mellan det som kallas för nettoskuld och i den här uppställningen kallas för justerad nettoskuld. Men det ger ändå en bra beskrivning utav Academedias finansiella ställning. När vi rullar in i det här nya året nu så är det så att man inför en ny redovisningsprincip som kallas för IFRS 16 som handlar om att man måste ta upp de fastighetsåtaganden man har i balansräkningen. Och man kan å ena sidan säga att det där är bara redovisningsteori, för det är det. Men det är också en väldigt viktig upplysning både till oss internt och till aktieägare hur åtagandet ser ut. Därför att i Academedia så behöver vi ta på oss ett åtagande när det gäller hyror under en längre tid i skolverksamheten. Å andra sidan så är det så att vi har elever som tänker gå i våra skolor under lång tid. När det gäller då de mål som vi har så är det så att förra året så har vi ett tillväxtmål på mellan 5-7% som vi låg i spannet för. När det gäller vårt lönsamhetsmål så ligger vi under, och jag vill bara för tydlighetens skull säga att detta är före IFRS justeringar. Och det var en aktieägare som frågade mig det, så jag vill vara tydlig på den punkten. Och jag tycker vi har gjort en väldigt bra redovisning av vad som är IFRS-effekter och vad som inte är IFRS-effekter. Och vi gör ju bedömningen att vi kan nå det här lönsamhetsmålet, men det beror väldigt mycket på våran vuxenutbildningsutveckling helt enkelt. Kapitalstrukturen gick jag igenom alldeles nyss, och när det gäller då frågan om vad vi ska använda vårt kassaflöde så är det upp till stämman att besluta om en eventuell utdelning senare under det här mötet. Och med det så vill jag egentligen bara säga tack för det här året. Jag vill säga tack till alla medarbetare, tack till aktieägare. Våran årsredovisning innehåller det här året även en hållbarhetsrapport. Titta gärna på den. En väldigt trevlig skrift som beskriver hur Academedia har jobbat under året. Tack ska ni ha.